rummet. Ja, de säger det så lätt att välja på tempo. Med all sängutrustning på ett ställe. Det låter bra. Ni får nog skynda på i alla fall. Även när man har bråttom går det bra att handla på tempo. Allt är klart och överskådligt uppskyltat så det går lätt att hitta vad man söker. Och det finns mycket att välja på för alla smakriktningar. Priserna är hyggliga och kvaliteten bra. Vänta lite. Titta vad snyggt. Ni får en hel uppsättning och råsbestick för bara 37,50. Du, det köper vi till Gittan och Ove. Då köper vi två och behåller det ena. Just nu presenterar Tempo sitt nya sätt att sälja bredden i 5 samordnade färger och allt på ett ställe. Att bredda ett säng nu för tiden kan vara en helt ny upplevelse. Nya färger och mönster i lättskötta mangelfria kvaliteter är Tempos nya giv för sovrummet. Här finns både påslakan och instoppstecken. Och dra på lakan i frotté. Allt gör att det blir lättare att bädda och skönare att krypa ner i. Det mesta är VDN-märkt och med tvättråd insytt i form. Och färgerna, ja, det är verkligen någonting att önska sig. Det här är just ett sånt mönster som jag har drömt om. Som man bäddar får man lägga. Vi tar dem. Färg hör lika mycket hemma i badrummet. Med Tempos stora sortiment av frotté kan man ge badrummet en mjuk och harmonisk stämning. Eller en fräsig, modern stil. Det är bara att välja. Du, skulle inte det här vara något för vårt badrum? Det är inte så dumt, men jag gillar det här bruna. Det är toppen snyggt. Men hur skulle det vara med orange? Men vilka ska vi ta då? Vi köper hela bunten. Du, hur går det med den där smörgåsen? Vadå för smörgås? Dessa? Ja, den hinner vi också med. Ja, man får faktiskt tid över när man handlar.